Jag heter Konstantin Harjo och jag är 22 år gammal. Idag är jag här för att träffa min hemliga beundrare. Jag håller på med YouTube och stand-up. På stand-up. Som vad säger man? Hur blir det? Stand-up. Som stand-up-komiker. Så blir det. Det finns nog flera som skulle kunna vara min hemliga beundrare. Jag har några stycken beundrare som försöker på ett eller annat sätt. Så om det inte går på Instagram så lägger de till dem på Facebook. Du vet, så här. Men det, jag vet inte. Jag tror däremot på öga, vad heter det, ögat vid första... Nej, kärlek vid första ögonkastet heter det. Jag heter Jessica, jag är 26 år. Jag är här idag för att jag vill veta om en av mina bästa vänner, Kostik, har känslor för mig som jag har för honom. Jag och Kostik träffades för första gången för 3,5 år sedan. Vi dejtade ungefär ett halvår. Även om jag och Kostik var väldigt kära varandra så valde vi att avsluta relationen på grund av att båda flyttade utomlands. Men idag är vi fortfarande väldigt bra vänner. Jag känner mig väldigt förälskad i Kostik. När jag träffar Kostik så pirrar det i magen och jag blir som en liten tjej igen. Jag är så nervös. Jag vet inte om han känner något för mig och det blir lite stelt kanske. Fan. Ja, vad har jag gett mig in på? Hej! Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du? Bra, tack! Jag tror att du är lite mer nervös än jag är. Ja. Eller? Jag är ganska nervös. Men du ska träffa Konstantin, eller hur? Ja. Ja. Ni har ju haft någon form av relation. Ja, det har vi ju. Vi dejtade, kan man säga. Ja, eller ja, vi dejtade. Men sen flyttade båda vi utomlands. Och då valde vi att vara kompisar istället. Jag har bott utomlands till och från, nu i 3 år. Men så fort jag kommer tillbaka till Sverige, då kommer jag även känslorna in i huvudet igen. Ja, varför jag inte har sagt något är för att jag inte vet hur jag ska säga det. För vi båda är väldigt dåliga på att prata känslor. Jag är inte jättebra på det. Och jag tror inte han är så bra på det heller. Det är ju en väldigt fin historia om han faktiskt också nu har gått runt och tänkt på dig och att det blir att det skulle bli ni. Ja, det är ju drömscenariet. Men jag vågar inte tro på det. Eller hoppas på det. Mm. Så jag vet ju bara att jag har tyckt om honom. Men jag vet absolut inte vad han har känt. Jag har en tendens att ge väldigt falska signaler eftersom att jag är ganska outgoing och öppen liksom av mig. Så det har hänt flera gånger att tjejer tror det andra fast det är egentligen fast jag bara vill vara trevlig liksom. Nu är det nervöst level 99. Jag ska inte ljuga, alltså I'm a bitch. Jag är fett nervös. Jag kanske ger ett så här tufft intryck, men alltså I'm a bitch. Alltså jag är fett nervös. Oh my gosh. Ja. Oh. Thank you. Lycka till. Tack. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga där ute. Mina känslor är typ här uppe. Jag förstår inte varför jag satt mig i den här situationen. Nu kör vi. Nice, jag mår bra. Oj, nu fastnar jag så här. Welcome, eller ja, det Tack. Fan, vad sjukt. Ja. Shit. Väldigt, väldigt förvånad, kan jag säga. Ja, alltså det här var den sista personen jag trodde jag skulle komma in idag. Ja. Men... Hur kommer det här sig så här? Alltså, sen vi typ dejtade för 3 år sedan. Mm-hmm. Sen dess har jag väl typ... Alltså, jag har alltid haft intresse för dig. Och, ja, men jag har typ aldrig sagt det, tror jag. Mm-hmm. Det har ändå funnits ett intresse nu i 3 år. Och det... Alltså... Oh, all right. och jag har typ inte känt som någon annan. Mm-hmm. Det är sjukt. Då
Alltså, det är jättebra svar. Det där var jättebra svar. Skål, vi kan skåla för det så här, för att det var så bra svar. Nice. Ja. Det känns lite spänt och awkward. Vad har du... Vad skulle du säga? Inget. Det här är så här cringe level 99. Alltså, det här är fett kul. Oj. Jag vet. Ja. Jag misstänkte att det kanske skulle bli lite stelt eftersom... Hallå där! Nu spiller vi här alltså. Men det är lugnt, det kom bara på mig. Snyggt. Mm, jag kör. Nej men gud. Varsågod. Oj. Så. Stick. Kom du på den här grejen? Nej. Så. Jättebra. Mm. Ja. Shit, vad sjukt alltså. Varför just mig alltså också? Så här. Alltså varje gång jag typ ser det så blir jag glad. Så någonting måste det ju vara. Wow, wow. Shit, det var jättesnällt sagt alltså. Fan vad nice, tack. Eller, ja. Kostik är inte som han brukar vara. Han brukar alltid ha svar på tal. Men nu vet han inte vad han ska säga. Och jag vet inte hur jag ska läsa de vibbarna. Det är... Var den... Eller har du smak? Var den god? Alltså, oh my gosh. Det här är fett roligt. Vill du ha eller? Vad är det för någonting? Jordgubbsdrink. Det är med alkohol. Eller? Ja. Jaha. Ja, jag tog en cola. Ja. Ja, det var dags för dig att dricka alkohol. Oh my gosh. Men har du liksom antagligen liksom tänkt igenom det här så här, vart så här, du vill komma med det här? Ja, men jag vill ju att vi ska fortsätta ses. Mm. Eller ses gör vi ju ibland liksom. Mm. Men typ du och jag. Mer som du var förut. Det är... Okej. Okay. All right. Det där var kul. Det där var bra. Det är fett stelt. Oh my gosh, alltså. Ja, det här är alltså stelt level 99. Alltså cringe, det här är definitionen av cringe. Googlar man på cringe, då kommer det här upp. Det är liksom det, alltså wow. Ja. Vad ska de här, eller när vi, om vi nu väljer att ses, vad vill du med den träffen liksom så här? Menar du på träffen eller i framtiden? Så här, ja, men exakt. Vad vill du inte göra på den träffen? Vad vill du ha bekräftat då eller nu? Så här? Jag behöver inte ha någonting bekräftat. Jaha, ja. Men jag vet inte, ses. Mm. Eller ja, jag vill ju veta lite vad du tänker och se om det fortfarande finns alltså någonting kvar sen förut, alltså känslor eller om... Vet inte hur alltså, du tänker, men jag tänker mer att vi på ett sätt ändå så här, alltså redan typ gjort det här, så här. Mm. Och så det blir svårt, kan det bli, känner jag i alla fall, och liksom återuppta så här, det. Eller, alltså just känslorna. Men thank you so much for this date. Verkligen. You're welcome. Okay. Så kan göra en kram. Sådär, ja. Ramla den också. Herregud, händer det grejer här alltså. Thank you so much. Så hoppas vi på... Vi kan vara vänner. Eller ses snart. Det var en chansning liksom. Och det brast. Det är klart man hoppas på att det skulle bli besvarat. Det var ju därför jag kom hit. Men jag förstår inte varför han inte bara kunde säga som han tycker. Måste han linda in det så mycket hela tiden? Det vill bara säga rakt ut. Jag vill inte träffa dig. Jag hade verkligen önskat att få ett mer rakt svar. Det känns väldigt skönt. För nu har vi äntligen... på tiden liksom rätt ut det här 100%, men jag hoppas
innerligt att hon ändå inte tog det så illa, att hon inte blev så ledsen. Hej. Hur känner du dig? Det är okej. Vad händer i dig, eller hur? Det är ändå skönt att få veta nu. Nu är det ute, liksom. Så nu vet man. Känner du att du har fått ett avslut? Ja. Och nu är du ju singel på riktigt, även liksom... Kanske inte riktigt än, men nu kommer ju snart bli det även där. Ja. Och det är väl ändå, tycker jag, något att skåla för. Ja, det gör vi. Du var väldigt modig. Skål.